Precis som sitter för nära hissen. Stört hissen ibland, slutar funka. Men nu har de sänkt den där, så nu kommer det bra. Ja, de har sänkt styrkan i landdagen. Ja. Nu kan det funka. Fina. Ja, vi har också några sådana konstiga rörelser. Vi har E0, 2 och 2B. Ja. Alltså den här var mycket mindre. Ja. Nu kommer vi komma ut på den sidan. Här nere har vi arkivet. Titta här, det är ju. Man flyttar hyllorna så här. Jaha, just det. Alltså, det är fint. Vi åker upp till högsta våningen. Ja. Filma våningsexempilen. Då är det dags för handikappknappen. Mm. Det är jättebra för rullstol. 2B, då kommer du ut på den sidan. Ja. 2 är på den här sidan. Ja, så det är därför de har två sådana. Jag kan visa dig här till om du ska filma. Kom. Ja. Det här. Jag går och tappar ner till D2B. Ja. Så liksom en halvplan där. Ja, som ni ser här. Bara, jag vill bara visa. Vi kan ta hissen där om du vill. Ska vi filma ut här också? Ja, visst. Karta över Luxbiblioteket, så här ser det ut. Fina spotlight. Jag tror det är fläkt för hissen så att den inte är så... Jag bara gör klart det här först. Jag ska bara göra klart det här sen. That's it.